Selv med alle bi ble Fritz Moen dømt. Da var han allerede dømt på drapet på en annen kvinne. Fritz Moen var en mann som blev dömd för hemska brott. Det var två mord man sa att han begått. Han bedyrar sin oskuld, men ingen ville lyssna. Han kämpar för sin frihet, fast till ingen nytta. För Fritz han var lite svår att förstå, han faktiskt döv och stum. Men polisen han sa, vi vet du har gjort, nej jag är inte dum. Du kan bara skriva under på dokumentet här, så blir vi färdiga med saken och du slipper mera besvär. Men vad gör väl det? Han är ju bara en liten del, en del av en värld med många fel. Med ett smäll gick porten igen, där satt Fritz bak lås och slå. En man skyldig, han fick 18 långa år. För statsadvokaten hade nog med bevis för att få han dömt på ett eller annat vis. Men vad gör väl det? Så en vacker dag hade Fritz zonat klart. Vakten kom och skramlade med nycklarna, öppnade dörren och sa, ja du ska nu integreras i samhällets system. Men vem vill ha med en gammal mördare att göra? Det är ett litet problem. Så Fritz han blev aldrig riktigt fri, för att botten, den var nog. Han var nu obotligt sjuk av att aldrig bli älskad och förstådd. Men man hör folk säga, finns det liv så finns det hopp. Så Fritz han fick sin frihet ändå, när hans hjärta sa stopp. Vad gör väl det? Han är ju bara en liten del, en del av en värld med många fel. Men vad gör väl det? Han är ju bara en liten del, en del av en värld med många fel. Jättemånga fel.